ya, bye bye. None of my efficient has been delayed. Shit's done. No one. Okay, I need to go. Oh yes, your fans are thin. Your fans are thin. That makes sense. They die for it. None die for away in it.
mycket och sånt. 11 kids, det är inte illa pickat. Egentligen. Nej, det kunde varit så snyggt. Det är därför jag gillar Heavyn här. Ah, nu vet de mig. Nu vet de vad jag håller på med. Shit. Får vi de här sista nu så är det 14 kills. Det är helt okej. Det är helt okej. Med tanke på att jag hoppade så sjukt sent. Jag var ju på väg in och röra mig in mot mitten när det var, vadå, 24 pers kvar någonting. Hejdå! Ah, åh, han gittar! Why though? Vad svårt det är att se dem, jag hör dem, jag ser dem. Där är det. Oh, imagine om jag hade fått den där. Där jag vrålat och så. Nu är det bara jag och sånt här. Det är så sjukt svårt. Det är massvis med folk som har frågat om jag inte kan flossa när jag vinner. Här har ni en floss. Det här är OG. OG emote. Eller i alla fall dans. Men gott folk, det är en liten extra video. De här matcherna är sjukt roliga att spela. Vi ses imorgon med förhoppningsvis ett nytt rekord. Vi får se. Jag ska spela hela kvällen för att se hur det går. Men oavsett så ses vi imorgon. Och imorgon är det som sagt en helt ny säsong. Det innebär att det kommer en säsong 8 video i övermorgon. Men gott folk, glöm nu inte lämna fel till mig, kommentera, prenumerera och så får ni jättegärna använda mig som content creator när ni får er gratis webcast imorgon. Det hade varit superlätt. Vi ses imorgon, ha det bra! Hej då! Det där då.